Klockan är 12:30 på eftermiddagen och jag känner mig så jävla ful idag. Jag är bara så inte fräsch idag. Jag fick den här i julklapp för 3 år sedan av mina kusiner. Jag hade klagat hela den hösten på att jag var ful och de bara, nu får det fan vara nog, och så gav de mig den här. Men jag har nyss ätit lite frukost och ska städa rummet nu. Det är vad jag ska göra idag. Eller nej, jag ska göra lite mer sen, men det är vad jag ska göra nu. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow-mo. So tonight we just let go. To the beat in the street, every freak out singing like, pizza. Och Frida är skitkyrig. Ja. Vill du ha skinka, Mimmi? Ja. Ska jag slänga ut mozzarella på pizza? Ja. Just toss it out. Oj, vem är det som är sur nu, hörni? Jag tror att det är den här arg biggan. Jag sur man. Sur man. Ja, kommer man in i någons hus och är grinig, det är klart som fan att det smittar av sig. Men det finns ett jag kommer inte ihåg vad det heter. Det är en tjej, hon blir alltid bajsnödig när hon går in i en bokbutik. Va? Ja, alltså det finns folk som blir så akut bajsnödig när de kliver in i en bokbutik. Varför det? Alltså just en bokbutik. Eller, ja, men hur då? Inte vet jag. Hur är det möjligt? Ja, men jag vet inte! Nej, men jag tänkte att du hade läst någonstans! Men sluta skrik nu! För det var en journalist som bara typ skrev om det, och då var det jättemånga som bara, men jag har lika problem som dig. Va? Ja. Gud vad hemskt. Nej, men det är väl bara hållet. Vi ska gå och handla bok. Jag hade inte tyckt att det var jobbigt om jag hade det syndromet. Alltså det är, nej, så här, hellre det är en typ så här, vi bajsnade bara av att sitta sig i bil. Ja, men hellre det än IBS. Ja, men exakt. Alltså, då kan vi bara låta bli att gå in i en bokbutik. Ja. Jag har kollat upp den här boken, vill jag ha. Kan du gå och köpa den? Ja, jag exakt. Kan inte gå in, jag blir bajsnödig. Det är 2016. Nu ska vi gå och plocka blommor till våra midsommarkransar. Och de här är så, alltså, de här är så här griniga. De bara, måste vi ha en krans? Ja, det måste vi. Det är midsommar. Nej, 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 det är så jävla dålig stämning i den här gruppen. Kom då, gumman! Kom då, gumman! Hej! Oj! Oj, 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 vilken bil! Hej! Nu är vi på jakt efter prästkragar. Vi tog bilen för vi orkar. Kolla de här rosa rosorna då! Men vi kan inte plocka någon annans rosor! Wow! Om det här rosorna... Okay. Men nu kan jag berätta om den här roliga bajshistorien igen, så att den verkligen kommer med. Ja! Får... Där var ju prästkragar! Kan du plocka in? Kolla vad... Thank you.
Bakom den här blomkrukan sitter Fanny och kissar. Jag kissar på kyrkogården och går vi innan hon ser mig. Hello everybody and welcome to Cover Girl. Hello everybody. Easy, breezy, beautiful. Yes, smiles. Smiles with eyes. Men smiles är ju smile with eyes. Annars är det smile with your eyes. Okej, okej. God natt på er. Dagens lektion. Vi får säga älskar er jättemycket. Tack för det. Tack för ditt hand och Sofia. Vi tycker om er. Puss. Vad tycker man om någonstans? Hejdå. Hejdå.